Hallå allihopa, jag är Venet 6 och nu spelar vi ännu mer. Japp, ännu mer Pixelman. För typ den 50:e gången eller vad det är. Det var någon dag sedan jag spelade här nu. Var det? Visst, vi är vid det vanliga Pokémon Center och det var skördedags. Okej. That's weird. Yeah. Okej. Så just mitt mål var att få Charmeleon till en Charizard. Det skulle vara så coolt. Jag ska göra lite mer såna här pokébollar nu. Knock it out. Jag ska göra en del vanliga pokébollar. Sådär. Okej. Sådär. Då kör vi. Oh well. Vänta, borde inte vara... Nej, whatever. Vi kan plantera så här. jag blir attackerad av en Gastly. Om en Unicorn Dragon Waterfang är här. Han tar honom enkelt. Han blev översett, vad bra. En sak jag borde... Oh, just det här. Jag förut. Jag ska bara fixa ordningen. De här kanske borde vara sådär snarare. Jag kör de här först. Jag ska snart behöva gå och mina för mer iron. Så... Jag är inte säker om jag skulle... Om jag tänker visa er när jag minar igen. Eller om jag inte ska det. Okej, så här då. Jag kommer inte visa er när jag minar. Ända tills ni... Om någon av er skriver i kommentarerna att ni vill se mig mina, då kommer jag göra det. Då kommer jag visa er. Annars kommer jag... Så tills dess kommer jag inte göra det. Oj. Det här tar ju lite tid. Har ni har sett det ganska många gånger. Ska jag skippa så ni faktiskt får lite mer action. Jag tror jag gör det. Okej, jag är tillbaka. Jag var ute och mina. Jag hittade en hel del. Mycket iron. För min iron hammer gick sönder där mitt i. Så jag behöver inte göra det mer. Jag hittade även en till leafstone shard. Så jag kan göra en leafstone. Let's see how it is. A leaf stone. Så uppenbarligen kan här få en del vissa typer av Pokémon att utvecklas. Alltså vissa gräs-Pokémon. Dessvärre har jag ingen sån just nu, så det får vänta. Men nu ska jag göra Pokébollar. Just det, men det är stenigt för 2 minuter.
Hugger lite mer sten i det hålet kanske. Ta ner brightness. Ja. Okej, lite coolt kan jag säga. Alltså nu. Vänta. Nej, ajven. Det behöver inte en räcka spåren där lite senare. What's this? Vad är det för en grotta? Var det här någonting som jag... Oh, ah! Shit, what's here? Så min kemin var bara där förut, typ what's here. Run! Yeah! Run to the... Okay, nej. Jag ska inte sjunga mer. Något sånt. Nu väl, vi är på väg tillbaks nu. Här är det. Det hade jag en del sånt, så jag ska bara do that. And we'll wait. Ja, vi har en del pokébollar nu, ladies and gents. Så, men jag ska försöka få min Charmeleon till en Charmander. Charmander, what the f... Charizard. Om jag redan får till Charmander. Get the sheep. Charmeleon. Charmeleon. Mina, Mina. Ratata. Marie. Okay. Ratata. Gasly. Oh, Gasly here. Drowsy. Gasly. Charmeleon. Dragon Rage into the death of... Drowsy! Almost. Scratch him. Gasly. Yes. Oh no, in Persian. Vänta! Nej, do I? Gasly. Nej, jag ska inte ska fånga den. Vad är det som är? Gasly. Nej, jag stod inte det. Vad kan... Ah, oh, no! Charmeleon! Gasly. Oh yes. Well, let's call up a progress in here. Oh, well, that's not. Gasly. What's that? Gasly. Okay, men medan vi väntar, jag ska heala honom bara. Gasly. Ah, come on, but... Lite måste teamet på Pokémon som gång. Nu väl... Okej, måste fixa... Controls, för jag gillar inte sånt där.